I Inspiras sommarnummer fanns det en trevlig sak. Det var någon som hade alstrat en tvättbräda. Och det tyckte Ilona ner på Skaparlusten var så roligt, så hon la ut en liten utmaning till oss att vi skulle alstra en tvättbräda och skicka in foto på den till Skaparlusten. Och jag tänkte visa vad jag kom fram till. Sommaren 2012 blev en regnig sommar, regnigare än vanligt. Och det var det jag tänkte på när jag gjorde layouten, kan man väl säga. Jag tänkte på tvättlina och kläder på tork. Och jag gjorde kläder i papper. En liten prickig t-shirt med vita manschetter och ett par jeans. Ordet sommar stansade jag ut och bokstäverna och målade med kopparfärg. 2012 hänger också på tork. Jag hade små små klädnypor som jag hade i min låda. Sen satte jag två kort. Det var vissa fina dagar och sen var det andra mer regniga dagar. Och då dög ju en svart sopsäck bra. Ska se om vi kan flytta ner här. Här nere har jag gjort ett paraply. Med en grillpinne till skaft. Och paraplyet är gjort av svart kardstock. Lite blommor. För trots att det var så regnigt och blött så var det faktiskt blommor också. Och här en liten hörna här också. Sen vet jag inte riktigt om man kan se. Ni ser här. Och likadant uppe på byxorna. T-shirten. Så har jag gjort. Jag har dratt med min varm lim på stolen. Små droppar så har jag dratt ut dem. Och så gjorde jag det på en sån här non-stick sheet. Och när det var torrt så tog jag loss det och klistrade fast så det ser ut som det droppar om kläderna. Men nu är det ju så att en tvättbräda har två sidor. Så på baksidan eller framsidan, hur man nu ser det, så gjorde jag en annan layout. I september så är det en skrappträff. Vi blir nästan 60 personer. Vi ska vara i närheten av Skurup. Och där tänkte jag att det var trevligt att ha lite kort därifrån. Jag gjorde en layout med papper från Bo Bunny. Två stycken fotomattor. En doily som jag stansat ut. En blomma i spets. Och band och garn. Och här uppe i hörnan har jag gjort lite rosor. Och sen är det Tim Holtz långa dajs med småblommor. Och likadant här har jag stansat ut bokstäverna i svart kardstock och klistrat på. Där kommer lite stillbilder på slutet som ni kan se. Tack för mig. Hej då.